Ja, god morgon. Vi sitter här och dricker kaffe, tittar på när Melvin klipper. Anna går och ser glad ut. Hallå! Jag har fått 8 timmar sömn i natt. Helt otroligt. Jag kollar på min, jag har den här Fitbit. Där ligger min sömn på cirka 5,5 timme varje natt. Det är väl ungefär vad jag sover. Och nu fick jag lite över 8 timmar. Och jag vaknar med världens huvudvärk. Men det var det värt. Så nu ska vi köra igång och sätta stolparna bort i hästhagen idag. Så nu blir det bara att dricka upp kaffet och sen kör vi igång. Precis som att han letar efter något. Annars skulle han ju stå still och hovra. Han här och flyger. Det är precis som att han letar efter någonting. Någonting är det han letar efter. Flyger alltså en helikopter precis över grantopparna. Jag har ingen aning var han kommer ifrån eller vad han är ute efter på något vis. Jo, vi ska sätta staketet så vi ska ha skruv och vi ska ha stolpar och slanor. Kolla här. Visst blir det fint. Din schack så. Där kommer toaletten och där ska han få det två. Jävla nice. Ja. Så då ska vi börja och sätta stänget. Vi ska alltså gå ifrån, ja, här går ju ett stänge hela vägen bort dit. Och så ska vi ta härifrån. Och så ska vi hela dit bort. Så. Så det är vad vi ska göra idag. Och det gör ju att vi får en hage till här. Den här är ungefär, den här hagen som är här är ungefär 1/3 av den andra stora hagen. Så det är en väldigt stor skillnad. Sen får vi se om vi får kasta över dem lite grann. För det är väldigt mycket gräs här nu. Men ja, vi får se. Ja, då har vi börjat va? Nu har vi börjat att sätta stolparna. Sätter slanorna samtidigt. Så det är bara att fortsätta. Nöta, nöta. Det är så underbart. Det är så underbart. Så, nu har vi satt.
dit bort. Så nu har vi bara därifrån och så bort till stolparna kvar. Men nu är det halvlek så nu går vi och käkar lite korv i bröd. Ska jag köra runt då? Så då. Då som jag sa innan ska vi bara släppa av, stänga av strömmen, ta bort tråden, så släpper vi på hästarna. Kommer de att tycka det är superkul. Johnny, kom. Jag kom. Kom då, Billy. Kom då, Snowy. Så ja. Varsågoda, killar. Ja. Ha. Ja, vi stänger där uppe nu då. Ja, det hände inte med där. Ha? Jag trodde det skulle bli värsta galoppen. Kommer Amanda? Ja, det var inget riktigt kortsläpp, Anna. Massa gräskillar. Vart ska jag åka, Anna? Inget sällinge. Jävlar, hon har alltid sagt min varje gång. Horse face. Gud, det var normal. Nej, det blir jobbigt. Det är klart. Ja. Nej, men då åker jag. Då är det... Anna. Då åker jag och köper... Då åker jag och köper sick. Vad gör du, pissnör, eller? Jag vet inte. Det var som var så kul. Alltså. Nej. Åh, ska vi se här. Jag vet inte hur... mycket det blåser nu. Hej Snowy, Snowy boy, Billy boy. Oh. Hej.
Hej Snowy. Hej killen. Hej Billy. Hej Billy killen. Hej, har ni gräs? Massa gräs. Han är lite halt på sin hov. Det är någonting som har hänt. Ja. Är bra kille. Ja. Vi får nog ta en veterinär och kolla på, eller en horslagare, en veterinär och kolla på den här hoven. Hur den ser ut. Det är inte bra när han haltar. Hur är det Snowy? Han har nog gott med nytt gräs.